Hej! Det vi ska göra nu är att se på hur man kan inkludera en faktorvariabel i en regression. Och vi ser bäst vad det här betyder genom ett exempel. Så här har vi nu ett datamaterial. Så här tänker vi oss att vi har gjort ett litet experiment. Så vi har tagit 10 överviktiga personer. Och sen har vi slumpat in de här i 2 jämnstora grupper. Och den första gruppen, de har sen fått äta en kalorisnål diet. Och den andra gruppen har fått äta lågkolhydratkost. Och variabeln lågkol här, den antar värde 1 för de som får lågkolhydratkost och 0 för de andra. Ja, sen har vi följt de här personerna över tiden, 6 månader. Och mätt procentuell viktnedgång under den här perioden. Så den första personen gick ner 1%. Nästa gick ner 7% och så vidare. Så i snitt har vi att de som åt kalorisnålt, de gick ner 4% av sin vikt. Lågkolhydratgruppen gick i snitt ner 7% av sin vikt. Om vi nu vill beskriva det här med en regression, då skulle den se ut så här. Så den kalorisnåla gruppen, de gick i snitt ner 4% av sin vikt. Lågkolhydratgruppen, de gick ner 3 procentenheter mer, det vill säga 7%. Nåja, anta nu att istället för att jämföra kalorisnålkost med lågkolhydratkost så jämför vi kalorisnålkost med medelhavskost. Så här ser vi data. Den kalorisnåla gruppen, det är samma data som tidigare. De gick i snitt ner 4%. Och sen har vi medelhavsgruppen. De gick i snitt ner 5%. Om vi använder en regression så kan vi beskriva skillnaden mellan grupperna på det här sättet. Så medelhavsgruppen, de gick i snitt ner 1 procentenhet mer än den kalorisnåla gruppen. Okej, men anta nu att vi har data för alla tre grupperna. Kalorisnåla gruppen, lågkolhydratgruppen och medelhavsgruppen. Då ser data ut så här. Först kommer de kalorisnåla. De gick precis som tidigare ner 4%, lågkolhydratgruppen 7%, medelhavsgruppen 5%. Dummin lågkol, den antar värde 1 för lågkolhydratgruppen och annars värde 0. Medelhav, det är en dummi som antar värde 1 för de som fick den kosten och annars värde 0. Ja, om vi nu vill beskriva skillnaderna mellan de här tre grupperna med hjälp av en regression, då kan vi helt enkelt ta och slå ihop de här två. Och då får vi följande resultat. Okej, så låt oss ta och testa och se att den här regressionen, den beskriver just det datamaterial som vi har här. Och vi kan testa det här genom att göra prediktioner för de här olika grupperna. Så låt oss börja med den kalorisnåla gruppen. Okej, så den här gruppen, de har värde 0 på dummin lågkol. Och de har värde 0 på dummin medelhav. Så prediktionen blir då intercepte 4 plus 3 gånger 0 plus 1 gånger 0. Alltså bara 4. Okej, och det här är ju just medelvärde för den gruppen. Så det stämmer. Okej, så låt oss sen titta på prediktionen för lågkolhydratgruppen. Då sätter vi dummin lågkol här, lika med 1. Och medelhav lika med 0. Okej, så det vi får då är 4 plus 3 gånger 1. Eller 3 plus 1 gånger 0, alltså 0. Så det här är lika med 7, alltså medelvärde i den gruppen. Och sen till sist så kan vi ännu se på medelhavsgruppen. Så om vi predikterar viktnedgången för den gruppen, ja, då sätter vi dummin lågkol lika med 0, medelhav lika med 1. Och det här blir då 4 plus 1 eller 5,
alltså medelvärde, i den gruppen. Okej, så nu har vi sett ett exempel på hur man kan använda en regression för att beskriva skillnaden mellan tre grupper. Och notera här att vi bara behöver två stycken dummy-variabler för att beskriva skillnaden mellan tre grupper. På precis motsvarande sätt som vi bara behöver en dummy-variabel för att beskriva skillnaden mellan två grupper. Okej, så låt mig bara ta ett kort exempel. Säg att vi tittar på löneskillnaden mellan könen och att den ser ut så här. Okej, så den här regressionen den visar att männen i snitt tjänar 2600 och att kvinnorna i snitt tjänar 400 euro mindre än männen. Så den här regressionen beskriver ju skillnaden mellan två grupper, män och kvinnor, och vi behöver bara en dummy-variabel. Och på motsvarande sätt, när vi beskriver skillnaden mellan tre grupper, i det här exemplet tre olika dieter, så behöver vi bara två stycken dummy-variabler. Okej, så låt oss ändå fundera lite på vad de här siffrorna betyder. Om vi börjar med interceptet här. Så interceptet har värde 4. Och det här är nu medelvärde bland de som fick den här kalorisnåla kosten. Och vi vet att det här är medelvärde för just den gruppen. För om vi här predikterar viktnedgången och om vi sätter båda dummisarna här lika med 0. Det som är kvar är ju interceptet, 4. Om båda de här dummy-variablerna har värde 0, så om man varken tillhör lågkolhydratgruppen eller medelhavsgruppen, ja, då tillhör man ju den kalorisnåla gruppen. Så här brukar man också ibland kalla just den här kalorisnåla gruppen för den utelämnade referensgruppen. Okej, sen om vi tittar på koefficienten för lågkol, den har värde 3. Så den visar att lågkolhydratgruppen, de gick i snitt ner 3 procentenheter mer än referensgruppen, alltså den kalorisnåla gruppen. Och koefficienten för medelhav har värde 1. Och det visar att medelhavsgruppen, de gick i snitt ner 1 procentenhet mer än referensgruppen, alltså den kalorisnåla gruppen. Okej, så det här exemplet det visar hur man kan ta med en faktorvariabel i en regression. Och i det här fallet så var kosten faktorvariabel. Och som vi såg så kan vi ta med kosten i regressionen genom att göra om den till en rad dummy-variabler. En dummy för lågkolhydratgruppen och en annan för medelhavsgruppen. Så i det här fallet så var den kalorisnåla gruppen vår referensgrupp. Nåja, nu finns det ju ingenting som säger att vi måste använda just den kalorisnåla gruppen som referensgrupp. Utan vi skulle lika bra kunna välja någon av de här andra grupperna, lågkolhydratgruppen eller medelhavsgruppen. Nåja, den här figuren så den illustrerar nu att den kalorisnåla gruppen är just referensgrupp. Så jag har dragit ett rött streck här vid deras medelvärde på 4%. Och sen ser vi att lågkolhydratgruppen de gick i snitt ner 3 procentenheter mer och medelhavsgruppen 1 procentenhet mer än den kalorisnåla gruppen. Nåja, låt oss nu testa att istället använda till exempel lågkolhydratgruppen som referens. Då får vi följande figur. Så lågkolhydratgruppen de gick i snitt ner 7%, vilket vi ser genom det här röda strecket här. Den kalorisnåla gruppen de gick ner 3 procentenheter mindre och medelhavskosten 2 procentenheter mindre än lågkolhydratgruppen. Ja, då får vi följande regression. Viktnedgång hatt är lika med 7 minus 3 gånger kalorisnål minus 2 gånger medelhav. Och den här regressionen den säger förstås exakt samma sak som den här. Tack och hej!